Dags avsluta V64-spelet. Dagens dubbel 2 V4-ans avslutning. De kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått mycket snabb ut där mellan hästan nummer 3, Never Ending Dream. Så följer nummer 4, Enclave. Längre ut 5 Devs Dragon, mycket vidare spår 8 Carlsberg, men det är Never Ending Dream som leder. Följt av 4 Enclave, men på väg ur svängen tas upp och backas allra sist, gör 7 Ibiza Nalan. 8 Carlsberg har landat först i andra spår en bit ner, men i ledningen så har vi Never Ending Dream och Christian Fiore som kommer upp till 500 meters passeringen på kilometer. Tiden är 11 i underkant. Fram med nummer 6, Vistel Olmo, hängande i spåren. Där är nummer 2, Rally Sven, som hänger ut i tredje spår. Tredje utvändigt för 10, Niras Bumblebee, har på sin insida nummer 1, Gulla Bodek Bling. Tittar vi där bakom sedan Gulla Bodek Bling i femte par invändigt. 9, Moons Ballerina, följd av nummer 12, Esteban Boko. Sedan i andra spår 11, Go Deluxe, avslutar i Ibiza Nalan och nummer 2, Rally Sven. Bra tryck på tillställningen här, sida vid sida, Never Ending Dream. Under press av utvändiga 6, Vistel Olmo, har kommit till varvet på 1.13,2. 8 Carlsberg i andra spår som 2, 4 Enclave i rygg på ledaren. Nu attackerar Niras Bumblebee via tredje, har med sig sitt släptåg 11, Go Deluxe. Men de har allt jämt en bit fram till 3, Never Ending Dream. 4 Enclave letar fritt, här kommer Niras Bumblebee i spåren. Mera bakom 8 Carlsberg. Kommer in här vid upploppets början och det är Niras Bumblebee i tredje spår som går fram till 3, Never Ending Dream. Niras Bumblebee kopplar väl greppet här på 3, Never Ending Dream, som dock inte ger sig, 100 meter kvar. Här kommer Never Ending Dream tillbaka, längre ut kommer också nummer 11, Go Deluxe. Det blir nummer 3, Never Ending Dream. Diskvalificerad nummer 2, Rally Sven med Micke Alm. Thank you.
Resultat lopp 9 V64 6 här segrar program nummer 3 Neverending Dream och Christian Fiore på segertiden 13,3. På andra plats nummer 10 Niros Bumblebee Jörgen Sjönesson och 3 nummer 11 Godelux Anton Knutsson ordningsfulla mål 3 10 11. Neverending Dream är uppförd av team Wire to Wire Handelsblock och Paul Mahoney. Det är Laura Myllemä, Stable Aktiebolag och Phil Svensson som äger Laura Myllemä, tränar och sulken Christian Fiore. Då hälsar vi Christian Fiore och Neverending Dream hjärtligt välkomna in till vinnarseken. Thank you very much. What do you say about your horse tonight? Finally, he was behaving behind the car. So I knew that he's really good, but the last two races he just threw away with stupid gallop. What do you think about the future for us? I think he's coming forward. We need to fix still something, and I hope he gets much better without shoes. Congratulations. Thank you. Christian, what do you say about start? Yeah, it's horse good. So it's today it's good for auto start. It's the last race just gallop. I know why, man. Just fully gallop. Today it's very very good. What do you say about the last 100 meters? Yeah, only one. Just on one problem before the. Curva is no good trotting, man. One direct is perfect. Me look this horse outside, man. Congratulations. Thank you very much. Kommer segerdefileringen i lopp 9. Christian Fiore bakom nummer 3, Neverending Dream. Resultatlopp 9 här segrade nummer 3, Neverending Dream på segertiden 13,3. På andra plats nummer 10 Niros Bumblebee och 3 nummer 11 Godelux. Vinnoddset på Neverending Dream 7,54, platserna 2,19, 1,52 och 4,98. Rätt V64 rad 3 9 3 14 3 3. Det blir kvar till slut 26 stycken system som belönas med 53 434 kronor. Utdelning på 5 rätt 494 kronor och på 4 rätt 51 kronor. Dubbelslag på 3 på dagens dubbel, alltså 3-3. Då delas dubbelodset 40,83 ut. 40,83, alltså dagens dubbelodset. Och så har vi rätt V4-rad 3-14, 3-3. Där blir det kvar till slut 342 stycken system som belönas med 1282 kronor. På V3 finns det nu kvar 73 stycken andelar och där steg värdet till 408 kronor.
Rätt trio, 3, 10, 11. Trioddset 589,75. Tvillingen 3, 10 eller 10, 3. Odds 12,93. Och då ska vi strax avsluta denna